Ja, vi ska idag prata om den kontroversiella vänsterpolitikern Kristoffer Lundberg som nu efter många turer stängs av. Vad kan det här bero på? Det som man anger som skäl till att han nu tvingas ta en paus tills förtroendet för honom är återupprättat, det ska vara den här brottsmisstanken om att han har misshandlat Joakim Lamotte i samband med en demonstration. Men det som man lägger väldigt mycket fokus på, är att han har uttryckt sig och tagit ställning för saker och ting som inte partiledningen har godkänt. Mm. Men är det här den verkliga orsaken då? Jag tror att den här brottsmisstanken, är egentligen bara ett svepskäl för att få bort honom. För att det som man lägger väldigt stor fokus på, det är att han har uttalat sitt stöd för palestinska grupper som vänsterpartiet inte har godkänt. Och vi har ju sett nu den senaste att det har blivit en väldigt stor splittring inom Vänsterpartiet. Där partiledningen vill bli mer kan vi säga, neutral, lite mer stå mittemellan Israel och Palestina. Medan det på mer lokal nivå finns en betydligt hårdförare attityd i Palestinafrågan. Och vi har ju sett nu den senaste att man har gjort sig av med flera politiker som har hållit fast vid ett väldigt stenhårt stöd för Palestina och anklagats för antisemitism. Så det känns lite som nu att man försöker rensa upp de här leden och tysta de som kanske är väldigt Palestinaaktivistiska. Mm. Kan man säga att det innebär en förändring av Vänsterpartiets Palestinalinje? Jag skulle nog säga att det är det som vi ser av nu, för vi har ju sett att det har varit väldigt stor ilska mot partiledningen på grund av detta. Och det har ju inneburit nog att det verkar som att det börjar bli ett ganska snävt åsiktsklimat även inom de egna leden. Så att ja, det, jag tror att det är det som håller på att ske. Mm. Sen ska vi säga att den här Kristoffer Lundberg har ju också uppmärksammats för olika vänsterextrema kopplingar. Kan det här kanske ha spelat in? För inte så jättelänge sedan så var han ju en av de ledande personerna inom Rättvisepartiet Socialisterna i Göteborg, men svängde om och ställde upp för Vänsterpartiet i valet 2022. Naja. Så, så att, men tror du att det har påverkat då? Det tror jag faktiskt tyvärr inte. Vi vet ju sedan tidigare att Vänsterpartiet har ingen beröringsskräck för vänsterextremister. Vi såg ju till exempel i EU-valet 2019 att det var en kille med en tröja där stod “Antifa” eller “Antifascist” som satt bredvid Jonas Sjöstedt. Så att de har inte någon direkt beröringsskräck för just vänsterextrema rörelser. På det sätt som jag har sett att Sverigedemokraterna har väldigt stor beröringsskräck för nationalister. Så det viktiga här är helt enkelt Israel-frågan då? Jag skulle säga att det är det som är det centrala. Mm. Tack så mycket för den analysen.